Här kommer några utvalda händelser som hände under vecka två. Erik Bränström som har skrivit boken Street Taste kommer även göra premiär i programmet God kväll den 6 februari. Är det någon som vill jobba med honom så är det bara att kontakta oss. Vi har även träffat representanter för den ergonomiska stolen Sally som vi kommer göra ett samarbete med. De kommer vara en del utav vårt nya mobra koncept som heter Holy Minds. Under veckan har vi startat igång årets upplaga av Stockholm Street Lounge. Vi har även fått uppdrag att göra en film för den stora stiftelsedagen. Årets första truckbeställning gjorde Barbers Supplier och Bearshop då de kastade ut granen och visade sitt nya showroom i Bromma. Den som stod för maten var den grekiska trucken Autogiro Foodtrack. Nu önskar vi er alla en riktigt bra vecka tre.